jorden. Sen vet jag också att vi har supportrar ifrån våra gäster, Dackarna. Jag vill höra er, kom igen nu! Härligt, härligt! De plaskade till i vattnet där. Underbart, härligt!
ett litet urval på vad vi på Möller Bil har att erbjuda. Vi tackar så mycket och önskar alla förare lycka till i de resterande kvällen. Står det hit på innerbanan vit, Fredrik Lindgren, andra banan blå, Simon Gustafsson, tredje banan vit, Hans Andersen, ytterbanan i röd, Fjodor Protasevich.